Hej, Mikael Botten Diamant heter jag och är väldigt tacksam och glad att jag är inbjuden till att få hålla en kortare presentation för er här idag. Jag heter som sagt Mikael Botten Diamant och jobbar just med att hjälpa företag med deras hållbarhetsomställning. Så fokusen idag kommer vara rätt mycket på vad bolagen, näringslivet behöver för att lyckas med sin hållbarhetsomställning och vad entreprenörskap har med saken att göra. Så att, nästa bild här visar vilka 3 saker jag skulle vilja förenklat sätt då vilja ta upp idag. Det första handlar om vad är egentligen hållbariseringen? Jag kommer nämligen hävda att vi befinner oss i en hållbariseringens era som är svår att blunda för. Jag kommer förklara varför jag säger så. Jag kommer också prata om då vad vikten av vad hållbart entreprenörskap har här redan idag men också framöver kopplat till just tiden och tidsepoken, hållbariseringen som vi befinner oss i. Och slutligen kommer jag dra 2 stycken case från bolag jag jobbat med för att visa lite på hur entreprenörskap behövs och behövs framöver för att de här företagen ska lyckas. Hoppas det upplägget känns relevant och intressant, för nu går vi vidare. Här är en bild på mig då, men också på min kollega Carl-Johan Schultz. Vi har tillsammans skrivit boken Hållbariseringen som är en guide för företag i omställning. Den finns tyvärr bara på svenska just nu, men för er svensktalande så är det ett tips. Läs den så får ni förstå vad jag kommer prata om idag lite grann, fast lite djupare. Lite kort om mig också, att jag har tidigare jobbat med biståndsfrågor, jobbat för Sida Röda Korset, men 2015 var jag inbjuden av UD att vara med under en vecka när de här globala målen och Agenda 2030 skulle förhandlas fram. Och vad som blev uppenbart för mig, här ser ni en bild då från förhandlingarna där i skyskrapan där, FN-skrapan i New York, det som kallas för General Assembly, det här rummet. Men om vi bläddrar över till nästa bild som är de 17 globala målen, så blev det för mig uppenbart under de här förhandlingarna och blir mer och mer uppenbart var tiden lider här nu att vi har ett behov av en riktig kraftsamling ifall vi ska lyckas att nå upp till de här målen som är satta för 2030 när det gäller globala målen, men också 2050 när det gäller Parisavtalet. Och där kommer ju inte entreprenörskap och företagande vara hela lösningen såklart, eftersom det behövs politiska insatser och det kommer behövas att vi privatpersoner också gör allt vi kan. Men företag kommer också spela en viktig roll och där är entreprenörskap en viktig del av det. Bläddrar vi till nästa bild så vet jag att en liknande bild har visats av en av föreläsningarna som skett tidigare i det här projektet. Så jag kommer inte stanna länge där, men jag vill bara få sagt att om man tänker sig att hållbar utveckling är det som sker när de här 3 stycken hållbarhetsdimensionerna möts, så kan vi prata om dels ekologisk hållbarhet som är relevant ur flera perspektiv. Många tänker att ekologisk hållbarhet i huvudsak handlar om klimatförändringar och klimatet. Men ekologiska dimensionen handlar ju också om andra saker såsom miljöfrågor och också biologisk mångfald. Och när det kommer till de här senare så kommer det krävas en hel del, inte minst när det gäller biologisk mångfald, en hel del insatser och nya lösningar där ute för att hantera den problematiken som finns kopplat till just biologisk mångfald. Så här finns det stora och kommande behov. Likadant när det gäller social hållbarhet. Många tänker på social hållbarhet som det som sker i ens närområde här i Sverige eller Finland eller så. Hur det är i samhället men också på arbetsplatser. Medan social hållbarhet också ju för ett företag är vad som sker längre ut i ens leverantörsled. Det vill säga hur arbetarna har det i gruvan eller i textilfabriken i de länderna där vissa produkter produceras i huvudsak. Och när det gäller den ekonomiska hållbarheten
så innefattar det också egentligen governance-frågor, det vill säga styrningsfrågor. Och här kommer det kanske också behövas en del lösningar framöver för att säkra att företagen styrs och mäts på rätt sätt framgent. Och att den ekonomiska tillväxten sker utan att den går ut för mycket, eller helt enkelt så att den inte går ut över den ekologiska och sociala hållbarheten på ett sätt som inte är hållbart. Tillbaks till de globala målen, så är det just det som vi ser idag helt enkelt. Att ska vi lyckas med de här målen så behövs det entreprenörskap inom nästan alla de här områdena. Kanske till och med skulle jag våga säga att alla de här områdena behövs det nya entreprenöriella lösningar och innovationer för att vi ska komma någonstans. Jag vill prata lite om det här som är en bild som visar oss Scope 1, 2 och 3. Ofta används det här begreppet för att beskriva hur klimatpåverkan, liksom CO2-utsläppen sker, vart den sker i ett företags värdekedja. Om vi ska förenkla enormt så kan man säga att Scope 1 rör det som är innanför grindarna på företaget. Det är det vi har full kontroll över och så vidare. Scope 2 är det som ligger längre ut i termer av, alltså här pratar vi om inköp av elektricitet, värme, kyla och sånt. Och Scope 3 är då resten. Det är det som ligger längst ut i längre ut i leverantörsleden. Och på nästa bild ser vi här hur hamburgerkedjan Max har illustrerat hur deras påverkan ligger. Där de visar på att 99% av deras påverkan ligger utanför det som de har full kontroll över. Och det är just därför som lagar och regleringar som kommer från EU just nu är så pass tydliga och hårda kring Scope 3. Där man trycker särskilt de största företagen framför sig när det gäller att redovisa och ha koll på och skapa sig kontroll över det som sker i leverantörsleden. För det är där de stora utmaningarna ligger. Och därmed måste också bolagen ta ansvar för de frågorna. Och eftersom de flesta bolagen hittills har fokuserat på det som ligger i Scope 1 och 2 så kommer det krävas en massa lösningar för att hantera saker som ligger i Scope 3. Så det här är en framtidsfråga att sätta tänderna i för alla entreprenörer där ute. På olika sätt och i olika grad. Men för att komma in till att börja prata om lite grann, vad är då hållbariseringen för någonting? Jo, för att här vill jag ta spjärn mot liksom, situationen som världen befinner sig i just nu. Tittar man på forskningen så är det uppenbart att vi befinner oss i en situation. Här har vi illustrerat det med liksom kanten på ett bord och bordskanten. Att vi vet inte hur mycket det här glaset som håller på att tippa över bordskanten lutar just nu. Det är svårt att veta. Varje gång forskare från FN och klimatpanel, den här IPCC, varje gång de kommer tillbaks med nya rön så visar de att det var visst värre än vad vi trodde förra gången. Så att vi befinner oss i en allvarlig situation. Och det här i sin tur påverkar otroligt mycket den politiken och de lagar och regleringar som just nu i alla fall kommer från EU i hög grad. Riktat mot de största bolagen men i förlängningen också de mindre bolagen. Det är en utgångspunkt i varför vi befinner oss i en era som är svårt att blunda för som företag. Och därför pratar vi i våran bok, jag och Carl-Johan, om att det här går att jämföra, liksom den eran vi befinner oss i går att jämföra med urbaniseringen, globaliseringen och digitaliseringen. Och att de bolag som förstått det här redan har alla möjligheter att vinna massa marknadsandelar, medan de bolag som blundar och håller för ögonen och öronen just nu riskerar att komma efter på sikt när lagar och regleringar möter dem, men också framtida kunder och kundefterfrågan och annat. Jag kommer gå igenom det här ännu tydligare snart. Jag vill byta till nästa slide som handlar om, som visar lite grann på hur det trycket idag som utgörs av hållbariseringen enligt mig och Carl-Johan ser ut. Jag tänkte börja med den yttre ringen, en yttre tryck
som är kopplat till lagar, skatteregleringar som är i den här ringen längst upp till vänster, står det så. Kanske är för litet för er att se, men jag kan försöka förklara vad som står på bilden. Det är lagar och skatteregleringar och annat som vi medvetet till vänster här låtit ramla ur bild, för att det är så många bolag upplever idag att det är otroligt mycket lagar och regleringar som träffar företag just nu och som de behöver hantera på ett eller annat sätt. Om vi tittar upp till höger i den här ringen så ser vi expertis och forskning, står det där. Precis som jag nämnde tidigare så är det en massa expertis och forskning idag som visar på att vi befinner oss i en akut situation. Både när det gäller liksom den ekologiska dimensionen men även den sociala dimensionen. Och det gör att det påverkar i sin tur de här lagar, skatter och regleringar som jag nämner. Dessutom längst ner så står det att sociala medier, medieföretag, allt möjligt sånt, också tredje makten blir bättre och bättre på att se igenom när företag greenwashar. Vilket också gör att bolag behöver, det är ett tryck bolag känner på sig att man det gäller att inte göra bort sig eller säga fel saker just nu. Ett annat tryck som många företag upplever är det här inre trycket som kanske skulle kunna kallas för någon sorts intressent eller stakeholder tryck. Överst där så har vi skrivit anställda och talang. När det kommer till den frågan så är det i ökande grad en utmaning för företag att få tag på rätt personer. Personer med rätt kompetens, med liksom rätt typer av entreprenör, kunskap och erfarenheter och så. För att det kommer behövas en mängd insatser hos bolagen nu om de ska följa med i den utvecklingen som sker. Det handlar inte bara om att attrahera de här så kallade talangerna, utan det handlar också om att se till att behålla dem. Och där ser vi att fler och fler anställda byter arbetsplats om ens företag inte lever upp till den värdegrund som man själv har. Och sådär. Så att det är otroligt viktigt för bolag att förstå att behålla och attrahera den här talangen. Där är ju entreprenörer en kategori personer som just ses som de här talangerna. Så att där märker jag ett otroligt tryck när jag jobbar med företag idag. Man jagar de här talangerna. En annan sak är konsumenter, kunder och underleverantörer som vi ser på nästa rad där. Här är det en jätteutmaning för företag idag att i upphandlingssituationer och annat så märker man att det ställs massa krav på en som man behöver leva upp till. Men likadant att konsumenterna och kunderna, alltså slutkonsumenterna och kunderna börjar i allt mer kräva saker kopplat till hållbarhet när det gäller företags varor och tjänster. Så att här är också ett stort tryck på företag när det gäller att säkerställa att man ligger i linje med vad kunderna och upphandlingarna kräver. Och det är inte alltid lätt. Så sätter man ett entreprenörsperspektiv på det så kommer det krävas massa nya lösningar framöver för att just ligga längst fram. Nästa rad, den tredje, handlar om konkurrenter, nischaktörer och startups. Här är det många bolag, särskilt de största, som känner att de är stora oljetankers så att de inte hinner med när det kommer nya aktörer på marknaden som kanske är mer nischade och som kan komma på nya snabba lösningar. Jag kommer i slutet när vi kommer till de här casen så kommer jag visa på hur de större bolagen och de etablerade bolagen nu försöker hitta samarbetsformer eller köper upp i ökande grad entreprenöriella liksom startups som hittat lösningar på ganska komplexa problem. När det kommer till teknologi så är det många bolag idag som känner att om de inte kan hitta de nya teknologiska lösningarna så kommer de förlora marknadsandelar och kanske gå i konkurs. Så att här är det ett otroligt race att få tag på den bästa, senaste, smartaste, nyaste teknologin. Och de personerna som kan komma på vilka morgondagens lösningar är kopplat till teknologi. När det kommer till nästa rad så är det investerare och ägare. Här har vi
ser jag ökande grad hur investerare och ägare kräver av bolagen att de ska ställa om sin verksamhet på ett hållbart sätt. Därför annars ser man sina investeringar som en risk. För ju så kallat brunare deras företag som de äger är, desto större framtida risker finns. Och då åt andra hållet, man försöker gärna investera och äga bolag som har kommit långt eller är på rätt väg när det gäller omställningen. Så här är ytterligare tryck på bolag idag att säkerställa att man ställer om nu och kan visa på att man faktiskt gör det. Och slutligen, allt det här påverkar varumärket som står längst ner där. Vi kräver det mer och mer av bolagen idag att varumärket ska andas och också bevisligen kunna visa på att man faktiskt jobbar mot en hållbarare produkt eller tjänst eller sådär. Det gör att den nya spelplanen ser ut så här som nästa slide visar. Om man sätter ihop de här olika yttre och inre trycken. Här blir helt enkelt då, tar man ett entreprenörsperspektiv på det här så spelar det entreprenöriella in i väldigt många av de här och är ofta lösningen på problemet. Och här kommer det finnas en jakt på hållbara lösningar framöver, nya hållbara lösningar. Tittar man på era elever också, ibland brukar, när man pratar med vuxna människor som har att göra med den lite yngre generationen, som ibland slarvigt kallas för Greta-generationen, så får man lite olika bud beroende på vilken vuxen man pratar med om hur engagerade och intresserade ungdomar är av hållbarhet idag. Vissa hävdar att det är många som är väldigt engagerade och intresserade, medan andra hävdar raka motsatsen, för att det beror på kanske lite grann vilka ungdomar man har runt sig. Men jag skulle säga att det spelar ingen roll, oavsett om vi tittar på ungdomar eller vuxna. Köper man det jag precis beskrev, att vi befinner oss i en situation där lagar och regleringar påverkar allt möjligt, vilket gör att investerare och ägare kräver nya saker. Om vi tänker att konsumenter och kunder och anställda och talang i ökande grad kräver saker och så vidare, så spelar det ingen roll om man bryr sig eller inte. Man kommer bli tvungen till att bry sig givet vad utvecklingen är. Och tror man på det så kanske man blir lite peppad i att faktiskt uppmuntra den yngre generationen att faktiskt engagera sig. För det finns ett stort behov av deras engagemang och kompetens där ute i framtiden. Jag skulle vilja hoppa över till en slide som innehåller 9 pusselbitar. Det står väldigt smått här och jag kommer inte gå igenom allt det här. Det här är 9 kapitel från våran bok och här visar vi på hur man behöver jobba som företag för att ha ett holistiskt hållbarhetsarbete. Jag kommer inte som sagt gå igenom alla de här 9. Däremot kommer jag fastna ganska mycket i den blåa pusselbiten som heter hitta lösningar. Det är nämligen så att väldigt många bolag är just nu, precis som jag nämnt 1000 gånger här tidigare nu då, är lite i ett akut behov av att hitta lösningar på framtidens, de nuvarande problemen man sitter i, men också de framtida problemen som kommer att komma. Och där är det just nu en jakt på dem, och de här personerna kommer att behöva se till att de lösningarna som man hittar faktiskt också bygger på de egentliga problemen. För om man tittar i den gröna pusselbiten som handlar om att kartlägga sin verksamhet, så är det inte alltid bolag har varit briljanta på att göra just det. Utan man har börjat springa på lösningar som man tror löser ens utmaningar utan att faktiskt kartlägga var ligger ens stora påverkan. Och sen så ser man till att hitta lösningar där. En annan sak som företag gör i ökande grad just nu är att försöka, om man inte har personalen in-house, alltså om man inte har dem anställda, så försöker man hitta lösningar i samarbete med andra, och det här kommer jag också komma tillbaks till ganska snart när jag kommer med mina olika case här.
Men att det finns också om den rosa pusselbiten som heter utbildning, så märker vi att man upplever att det finns ett utbildningsglapp i Sverige. Att man saknar duktiga, skickliga entreprenörer och innovatörer för att lösa morgondagens problem, och därför börjar man desperat också jaga arbetskraft utomlands. Så att här är det viktigt att vi i Sverige och Finland och i Norden och så där säkerställer att vi ser till att det finns många bra, välutbildade, intresserade hållbarhetsentreprenörer där ute. Slutligen över till mina 2 case som har 3 poänger. Det första caset handlar om ett klädesbolag eller ett fashionbolag som jag och min kollega har jobbat med nyligen. Där jobbade vi med att försöka förstå vad deras viktigaste utmaningar var, deras största affärsrisker och deras största affärsmöjligheter kopplat till hållbarhet var. Och i den processen så framkom att en av de största affärsriskerna för dem just nu är att det saknas. Det finns alldeles för stor risk att det inte finns tillräcklig bomull eller ekologisk bomull framöver för att de ska ha tillräckligt mycket textilier för sina kläder framöver. Vilket gör att de behöver hitta, affärsmöjligheterna ligger där med helt enkelt att hitta nya affärsmodeller. Man kan hitta nya textilier, alla sätt att få göra kläder, men man insåg att de största möjligheterna där framme ligger att ligga långt fram när det gäller att hitta cirkulära affärsmodeller. Och här är det just nu en jakt på att hitta de smartaste affärsmodellerna när det kommer till klädindustrin för att de ska bli så cirkulära det bara går, och att hitta hur vi kan få kunderna att engagera sig och vilja använda de lösningarna som kommer fram nu. Så att här finns det ett stort behov. Alltså det finns ett behov att hitta entreprenörer som kan hjälpa till att hitta de morgondagens affärsmodeller i grunden, de nya affärsmodellerna. Nästa punkt som står där med nya samarbeten behövs, står det där. Där är en poäng jag vill få fram, kan också tas från samma case. För här ser det här fashionbolaget ett stort behov av att hitta samarbeten med andra, med startups eller enskilda entreprenörer eller andra som kanske sitter på morgondagens lösningar. Det kan även vara till och med så att man börjar jobba med konkurrenter av olika slag eller så. Men att många bolag förstår i ökande grad att de kan inte lösa de här utmaningarna själva, utan det behöver göras i samarbete med andra. Så att det är en jakt på skickliga entreprenörer att samarbeta med. Inte bara att anställa utan även att samarbeta med, nu märker jag en trend i just nu. Mitt andra case som har att göra med den tredje poängen där, att entreprenörer behöver inte bara vara frifräsare utan det kan vara personer som är anställda på företag. Alltså det behövs folk anställda som kan bidra med sin kompetens och engagemang. Vi jobbade med ett knivbolag som gör knivar för fritidsknivar men också arbetsknivar. Och det här bolaget, de trodde först att det var stålet som var deras stora utmaning, hållbarhetsutmaning, att använda så mycket stål. Men när vi kartlade när vi gjorde en kartläggning och beräkning av deras avtryck, så visade det sig att det var inte stålet i första hand, utan det var plasten i handtagen på knivarna. Och att därför att stålet det var en stor del svenskt stål och behövde inte transporteras särskilt långt, medan plasten var det som sagt då ett mycket större problem. Och när vi då skulle
fick jag se hur vi skulle kunna hjälpa det här företaget med att hantera sin problematik med plasten. Så drog vi ihop till en workshop med personalen. Just för att inte ta beslut som inte grundar sig på vad de faktiska utmaningarna åt olika håll var. Så när vi pratade med personalen så var det någon som direkt räckte upp handen och sa att byta den plasten vi använder idag, den så kallade fulplasten, mot någon sorts återvunnen plast, det kan vi glömma därför att det kommer inte gå. Därför att den återvunna plasten är mer porös och därmed går den inte, så lossnar den från stålet på kniven. Och då drogs den diskussion igång, var på olika smarta personer med ett entreprenörssinne började diskutera om hur man skulle kunna hantera det här. Och någon kom på att men det är ju 3 lager plast i det här knivhandtaget, och det är bara det inre lagret plast som vi egentligen behöver ha så kallad ny eller ful plast eller sådär. Medan de 2 andra lagren av plast i handtaget, de yttre lagren, faktiskt kunde man ha återvunnen plast i. Och när den personen kom på det var det ytterligare någon som kom på att vi har ju massa spillplast på golvet i fabriken. Så den spillplasten borde ju kunna, delar av den åtminstone skulle kunna återvinnas. Och på så sätt får vi ju liksom ett litet återvinningshjul här av plast som kan återvinnas till våra egna knivar. Sådan plast som de tidigare bara slängde förut. Så det här är också ett exempel på hur entreprenörskap inte bara är en uppfinnar-Jocke som sitter och driver ett företag utan att en god entreprenör kan vara en person som har ett entreprenörssinne och jobbar på en arbetsplats där man kan ta del av den in-house. Så det var 2 case som visar lite grann på behovet av entreprenörskap. Så med 3 minuter kvar så vill jag avsluta med att gå tillbaks till den här utgångspunkten, att jag ville prata om vad hållbariseringen är. Jag ville alltså berätta för er att jag menar på att vi befinner oss i en hållbariseringens era som det inte går att blunda för. Och att den tar sig ut på en massa olika sätt för företag, och som dels innebär affärsrisker men som också innebär affärsmöjligheter för den entreprenör gäller. Min andra punkt där är att i detta såklart då så finns det ett stort behov av hållbart entreprenörskap och entreprenörer som är utbildade och kunniga och engagerade och intresserade av hållbarhetsfrågor. Och slutligen gick jag igenom 2 stycken case för att visa på hur det här kan ta sig ut på olika sätt, med exempel från 2 bolag jag jobbat med nyligen. Och med det vill jag bara avsluta och säga tack så jättemycket. Tack för att jag fick bidra. Ha en fin dag. Hej!